Så, vi börjar. Hej allihopa, Kapten Malfurt här. Jag kommer att prata om julkalendern, part. Nu är det episod 3. Och det är vad vi senast lämnade. Så är våran flick huvudperson. Vad heter hon nu? Selma. Så är hon lämnat boken till Trippelhatt, den andra delen av boken. Och han är nu i det här avsnittet, så börjar vi med att han kommer på besök och är helt glad som token. Han är väldigt glad. Det är bättre att se honom glad än väldigt sur, för han vill bränna ner allt sina grejer innan. Men han är väldigt glad och dansar runt. Och han erbjuder att Selma ska jobba hos honom. Men hans pappa, hennes pappa som vanligt, eller hennes pappa är osäker. Hennes mamma, eller hans pappa, är också lite, vad heter, lite irriterad över den där dansen. För det var liksom, det där var oväntat och irriterande. Och för honom, för papparna, menar jag. Men i alla fall, han erbjuder dem att laga lite mat. Han lagade lite mat, Trippelhatt. Och så erbjuder han, vad ska man säga, betala dem. Och de bara, okej, de vill inte först, men sen så tänker de, vi behöver pengarna. Så hon får jobba som hans labba, eller som hans assistent. Städa och sånt. Och han säger, ingen gråt, inget skrik, inget lek. Städa och fixa runt. Och hon gör det. Men sen så ser vi hur Trippelhatts hus är. Och tell mig, så här är det. Om jag hade 5-6 städare från nutiden dit, de skulle säga att det här är, du behöver ett helt lastbil för att bära upp allt det här skräpet. Tekniskt sett vad jag menar är att hela hans halva del av huset är ostädat. Och vi får reda på att hans föräldrar är lite mer strikta än vad vi trodde. För bilden är lite sträng när hon hittar två bilder och två porträtter av herr von Trippelhatt och herr, eller ja, miss Trippelhatt. Dam Trippelhatt då. Men de verkar lite stränga, så undrar hur hans barndom var. Mm. Men i alla fall, han säger, under en viss tid klockan 12 så kommer vi ha fika. Du kommer ha en lussebulle, jag kommer ha en lussebulle. Så senare när hon kollar igenom skafferiet för att hon hör ett ljud, så är det någonting som tuggar på det. Eller så är det någonting som tuggar på en av lussekatterna. Och hon frågar, det är någon som har tuggat på lussekatten, och då säger han, det måste vara du, det är du. Men då, han säger, stör inte, du är upptagen, men det måste vara du, du måste gå och fixa det, kolla det. Hon bara, ja, nu gör jag det. Det är en råtta, tror hon. Men det är inte en råtta. Det verkar vara något mystiskt. Det är någon form av osynlig sak, i alla fall. Någonting som han mer har följt av i sina papper. Kanske mer än vette eller något sånt. Men i alla fall, den flyr iväg och den försöker ta den. Men den gömmer sig och springer runt. Hon försöker ta den. Och i slutändan så flyr den från fönstret. Och sticker iväg och hon, den försvinner. Och Trippelhatt ser, men ser inte vad det var för någonting. Hon säger att det måste vara du. Men hon säger att det inte är hon, fortfarande. Men han fortfarande tror inte. Vilket är ironiskt, för att han skulle egentligen vara liksom den personen som skulle studera sånt här. Så that's making no sense. Det funkar inte ihop, helt enkelt. För om han studerar om såna varelser, mystiska varelser som är osynliga, då borde han väl fatta att det är en. Dock, ja. Han kanske är så trött och positiv och negativ samtidigt, så att jag tror att hans hjärna har fått lite blackout. Eller snarare sånt här, fattar inte vad som händer, tekniskt sett. Men i alla fall, det slutar med att vätten tar med sig den lilla biten av lussebulle som är kvar på fönstret. Och så slutar det. Bra musik, bra karaktärer, lite knäppt men lite strikt idag. Alltså liksom inte idag, men jag menar, väldigt så här, vi ser hur hans hus är lite grann. Kemilabb och allt möjligt. Men jag märker också att hans föräldrar verkar vara lite mer strikta än vad man trodde. Men vi får se vad som händer längre fram. Men en intressant avsnitt. Inte så mycket som händer, men lite onaturligt händer förstås. Ganska bra avsnitt. Men han borde ändå fatta om såna här små vättar och så. Men jag tror att han är bara trött efter allt jobb. Och fortfarande vill ändå jobba, men ändå. I alla fall, jag ger mitt betyg av det här avsnittet. 7, 6 och 1 5. Helt okej. Okay. Inte det bäst, men inte den värsta. Vi får se. Vi ses nästa gång och hej då.